Hejsan! Ja, prata GDPR, det är väl kul. Eh, vad vi började med, och där vi kommer ifrån, eh, det är en utmaning, och det är en legal utmaning. Där Vi befinner oss i ett läge, som ni säkert känner till att GDPR har en bredare definition av personuppgift och datakälla. Där Personuppgift är all data i kombination med annan data som kan identifiera någon. Vi går alltså från en tidigare reglering där det i princip bara handlar om personnummer till kontextuell information som kan användas för att hitta en individ. Så Karl-Oskar Brännström, ja det är ett ganska unikt namn, har tidigare varit en personuppgift. Nu blir det Karl-Oskar Brännströms frus dotter från ett tidigare äktenskap. En personuppgift som pekar ut en helt annan människa. Det är inte så svårt att göra som människa. Med teknologi så är det betydligt mycket svårare. Dessutom hamnar vi i ett läge där datakällan nu är samling, all samling av data som teoretiskt kan sökas igenom. Vi går alltså från en situation där det bara handlat om databaser till GDPR som nu täcker in dokument som täcker in alla e-postmeddelanden som ni har i era inboxar och till och med de här fysiska kabinettskåpen som står någonstans med fysiska dokument som ligger i ett bokstavsregister. Den här utmaningen blir inte mindre av att den ostrukturerade datan utgör minst 70 av all data som finns i en organisation. Så vi hamnar med GDPR i ett läge där varje dokument och e-post som vi har egentligen måste granskas efter personuppgifter enligt den här nya definitionen som har kommit med GDPR. Och om vi stöter på personuppgifter så måste vi göra en juridisk analys för att avgöra om det finns en laglig grund för oss att spara på dem eller inte. Om det finns en laglig grund så måste vi också ta reda på hur länge vi ska spara dem. Och Det är dessutom så att GDPR då ställer en, ett krav på att den här analysen måste dokumenteras i en så kallad registerförteckning som ska hållas elektroniskt. Det här är en ganska stor utmaning, men den är inte juridisk för det här är inte särskilt svårt att göra som jurist. Vårt problem är matematik. När vi simulerade det här så konstaterar vi att om vi antar att ett dokument i genomsnitt är 2 megabyte vi antar att det tar två minuter att läsa igenom ett dokument. Då är vi ganska snabba för att se om det finns personuppgifter. Vi antar att det tar tre minuter att göra en juridisk bedömning. Och Tro mig, jurister gör väldigt få grejer på tre minuter. Men vi antar att det tar tre minuter att göra en juridisk bedömning. Och Det tar två minuter att dokumentera ner det här på något ställe så vi har sökbarhet, vi har den lagliga grunden, vi har beskrivit syftet och vi har talat om hur länge det ska vara. Då hamnar vi i ett läge att vi har ungefär tolv juristår per terabyte data av arbete framför oss. Och Det är här matematiken kommer in. Ett genomsnittsföretag i Sverige har ungefär 20 terabyte ostrukturerad data. Och Är ni snabba på huvudräkning så förstår ni att vi pratar alltså om en utmaning på 240 ristår. Och För att ställa det i proportion till någonting så var det då självständighetsdeklarationen skrivs på i USA. 240 år är lång tid. Och Det är där någonstans den här utmaningen blir omöjlig. Jag pratar inte så mycket om vad poängen med att följa GDPR är. Jag antar att ni alla känner till viten och skadestånd och allting som håller på att hända där. Men vad vi konstaterade är hur ska vi kunna lösa den här utmaningen? Hur ska vi kunna tillhandahålla ett verktyg för att lösa det? Det är så kul när man lyssnar på Markus från Uppsala som pratar om, om processer för vår insikt var att vi måste utgå från en digital process och vi måste sätta människor i centrum för den här digitala processen för att ge ett verktyg för att driva på det. Vi konstaterar att vi måste ha en teknologi som kan söka igenom alla våra datakällor oavsett filformat, oavsett om de ligger i molnet eller var de befinner sig. någonstans. Vi måste ha funktioner för att kunna filtrera bort dokument som inte är nödvändiga att granska. Sådana som vi kan avgöra om de innehåller personuppgifter eller inte. Och Vi måste kunna delegera det här till de människor som förstår ändamålet med dokumentet eller e-postmeddelandet. För som jurist så kan jag uttala mig om den lagliga grunden. Men eftersom GDPR bygger på ändamålet med personuppgiften, tänk på er egen inkorg. Vem är det som kan uttala sig om kontexten och ändamålet med de e-postmeddelanden som ligger där? Ja, det är ju bara ni. Och det vi konstaterar ganska snabbt är att det är otroligt mycket lättare att lära anställda juridik än att lära jurister kontext. Så vi måste kunna delegera här i en workflow-motor. När vi delegerar ut det så måste vi presentera de identifierade personuppgifterna i dokumentinnehållet. Varför? Jo, för att det tar så lång tid att läsa igenom den där rapporten på 47 sidor där det någonstans finns personuppgifter. Dels tar det lång tid och dels är det fruktansvärt tråkigt. Tänk er själv att och och läsa igenom alla dokument som ligger i era kataloger på er dator. Vart är nu någonstans. Vi vill presentera det här så att det går fort att hitta personuppgifterna. Och vi vill sedan utbilda de som sitter och gör det här i den juridiska bedömningen. Och Det gör vi genom att dels plocka in riktlinjerna från Datainspektionen, som har bra beskrivningar. Hur gör vi en bedömning om det, finns, om det är en känslig personuppgift, till exempel. Men också genom att vi använder kognitiva förmågor för att föreslå den lagliga grunden. Vad är det för laglig grund som vi kan spara det här cv på? Ja, Det är antingen avtal eller berättigat intresse. Det kommer inte vara vitalt intresse. Om det inte är ett väldigt speciellt cv. Och det vi behöver göra sen är givetvis att vi måste dokumentera det här direkt i samma gränssnitt så att vi får ner den här dokumentationen som GDPR ställer krav på att vi har. För att kunna lösa det här och för att kunna lösa karl frus dotter från ett tidigare äktenskap så konstaterar vi att vi kan inte använda traditionell teknik. Vi kan inte använda det som kallas reguljära uttryck, alltså söksträngar som är skrivna ut av människor. För det här är fullständigt kontextuellt och det krävs kognitiva förmågor för att förstå vad det är som kan identifiera någon eller inte. Svensk mästare i rally kategori B 1992 är nu en personuppgift. Och det är bara människor som kan förstå det. Och vi, eller vad säger Vi vill därför använda artificiell intelligens. Och artificiell intelligens bygger på att du har, i bästa fall, som Marcus pratar om, en digital process där människor arbetar och stöds av någon form av systemstöd. Och Sen initierar man ett projekt på sin arbetsplats, där man dedikerar personal som ska sitta och träna upp kognitiva förmågor. Och Vid någon tidpunkt så ska man sen gå in och delvis ersätta de mänskliga kognitiva förmågorna i den digitala processen. För oss så betyder den här modellen flera problem. För det första, det är en sån utmaning med ostrukturerade personuppgifter att det kommer inte finnas någon personal att dedikera för träning. De behövs ju givetvis för att titta på datan. Nummer två, vi pratar om rättsutveckling. Det finns inte en tidpunkt när vi kan säga att du är tillräckligt bra för det förändras ju hela tiden allt eftersom vi lever med GRPR. Och det absolut viktigaste, vi är inte intresserade av att ersätta människor för att ersätta, människor har en fantastisk förmåga. Så det vi gjorde istället, det var att titta på något som vi nu kallar kollaborativt kognitivt lärande. Vad det innebär för någonting, det är att människor arbetar i den digitala processen med att läsa igenom och granska dokument, att dokumentera, att tränas. Och samtidigt som de gör det så har vi lyckats bryta ut en del av IBMs Watson som ligger lokalt hos våra kunder. Där skapar den det som kallas annoteringskod. Vi har hört tidigare talare som har pratat om det. här, den här rådatan, eller programkoden, som krävs för djupinlärning. Alltså raketbränslet. Vi kan säga att vi lägger ett raffinaderi hos varje kund. Det raketbränslet skjuter vi upp till en gemensam instans av djupinlärning. Vilket innebär att varenda dokument som granskas hos vilken kund det än är hos oss läses upp till en gemensam målinstans med djupinlärning. Och tränar då algoritmer som appliceras hos samtliga kunder. Vilket innebär att vi får en kontinuerlig iterativ process mellan människa som tränar maskinen och där maskinen kontinuerligt hjälper och stödjer de människor som sitter och arbetar. Det vi också gör med den här lösningen det är att vi löser det stora problemet med eh, GDPR. Varför? Jo, AI bygger i stor utsträckning på mållösningar. Vi har alltså dokument som vi inte vet vad de innehåller. för någonting. Det är ganska svårt under GDPR att skicka dem till en tredjepartsleverantör i molnet. Och Ni känner säkert till diskussioner om molnet rent allmänt. Så Med den här lösningen så når vi dels GDPR-compliance, att vi uppfyller kraven i GDPR. Vi skickar ingen data överhuvudtaget ut från kund, vi skickar programkod. Men det absolut viktigaste är att det kollaborativa kognitiva lärandet ger oss tillgång till enorma mängder, och vi pratar om enorma mängder, av högkvalitativ träningsdata. Och har ni läst någon rad om djupinlärning så vet ni att kognitiva förmågor är beroende av högkvalitativ träningsdata. I och med att vi använder ett integrerat verktyg här så vet vi när vi har haft rätt om personuppgift. Men ännu viktigare, vi får veta när vi haft fel om personuppgift. För Det är det som krävs för den kognitiva förmågan att utvecklas, att vi får facit på vad som är rätt och vad som är fel. Och den här arkitekturen gör också att i och med att vi tränar samma instans, att vi får språkoberoende. Nu har vi kunder i Sverige, vi har kunder i Finland, vi har kunder i Danmark och vi har kunder som har en massa engelska dokument. Och det är precis så det ser ut. Titta i er egen inbox. Bara för att ni sitter i Sverige så är ju inte dokumenten och e postmeddelarna bara på svenska. Så att vi kan ta del av de gemensamt tränade förmågorna. Och det är det vi kallar kollaborativt kognitivt lärande. Och Det är därför när vi pratar om, om agine så pratar vi om make sense. För Det är lite det som är tanken här, att vi ska tillsammans träna kognitiva förmågor som underlättar vårt dagliga arbete. Och i slutändan eh, undvika dåliga vanor, att börja ta bort data som vi har. Det är allt fler som börjar säga ”tryck delete om det inte är absolut nödvändigt att spara det”. Vi säger gör inte det, hantera personuppgifterna så att ni kan spara mer data för en datadriven framtid. Tack så mycket. Tack så jättemycket för att du ville vara med oss. Tack, tack.